En till slabbedask. Så är jag tillbaka. Det är så skönt att prata med någon som lyssnar som verkligen förstår. Så jag måste pissa. Fan, de tog på det här stället. Mikael Bindefeld stod i en hörn och snackade med några muskelpuller. Då är jävla lite hård för att vara frisör, så. Han tittade på mig och försökte svara, men han hann inte svara, för jag var redan där! Och Peter Jöback, han stod i ett hörn och snackade med honom. Det är jävla fjolligt att sjunga musikaler, så gick jag. Vad fan har de dasset? Jag måste pissa! Det stod någon guldmålad ut när jag tar det för duga, tänkte jag. Vad fan gör du? Han hoppade 2 steg bakom, men det var redan för sent. Nederdelen av byxorna och skorna var redan dyngsura. Jag springer och hämtar vakten, skrek han. Jag gör det, sa jag. Så kan han visa mig var de har toaletterna på det här jävla bygget. Det var förresten han där, ni vet väl det. De spelar musik här. Och de dansar här. Man kanske skulle ta och visa om en riktig dansman dansar när han är på dansgolvet. Christer Linda stod i vägen, men han var ju lätt på tunnan. Jag hade aldrig hört låten förut, men för att det var något hippt. Tjo, skrek jag. Knä och knixa. Folk de tittar på mig imponerat. En del de skrattar till och med. Jag hade slutat dansa, bara stod och glodde. Bernt, hörde jag plötsligt. Här uppe. Och där, på ett podium. Iklädd en tangastringa stod en kille, tjockande så åmande så han log mot mig. Hej! Hej, säger han. Känner du inte igen mig? Nej, så. Around the world, det är jag, Patrik! Hej, så jag. Fortfarande inte en jävla aning om vem det var. Tja, det gick premiären, sa han. Ha, där kände jag igen han. Det var ju dansaren som jag hade sparkat. Men inte den första, den andra, den sista. Jag kunde märka att den inte irriterade mig lika mycket som du var med. Han kanske inte hade irriterat mig då förut heller om jag hade tvingat honom att repetera i hennes tanga och bollolja. Men premiären gick jättebra, så. Vad roligt, sa han. Jocka. Oma. Så rökade in bulan rakt i ansiktet på mig. Han vill ha mig, tänkte jag. Det var därför han var så dålig på repetitionerna. Han kunde inte koncentrera sig. Då grundade sin enorma kärlek till mig. Och jag som sparkade honom. Och han gick något ut i mitt liv. Han trodde inte att jag kunde älska en liten dansare, hoppas han. Vilket jag insåg att jag mycket väl kunde. En man som jag som är mer världsvan har mycket att lära en man med hans kropp. Du fattar ingenting, bara, sa han. Och böjde sig fram och stack rumpan igen över ansiktet på gubbarna. Vadå? Ja, men. Så började han kniga sin bula rakt in i örat på mig. Han har stoppat upp den, tänkte jag, med tidningspapper. Ja, patetiskt, men gulligt på något vis. Du fattar ingenting, va, din lilla dumhög, skrek han igen. Vadå då? Ja, men det är ju meningen att du ska stoppa pengar i min tanga, din jävla idiot, skrek han. Men älskling! Han hade väl vänt så om för att inkassera gaget från en av gubbarna som hade näsan med en annans skinkor. Fan, tänkte jag. Inte tänker jag köpa en hus på landet med en jävla strippa. Men vet du vad han tänkte sig för när vi bjuder byborna på midsommarfest bara på vår herrgård. Det kan ryska elitgymnast i midsommarstången i Barmässingen. Vad fan, han tänkte att grannarna skulle stoppa dricksen och beröven på honom så han kan skita pengar sen i parkeringsmätaren. Du tråkade